Och idag drar jag och sätter inspelning av ja, vad vi tycker om vår gudinna. Och jag ska börja med att presentera vår långa tekniker, Arla Surnan. I am now testing the drums. Vi hade ett sånt symposium. Du var så fan spelat din plock för att rätta in. Spela lite så vi får det bandat. Detta är... Det är snarare klart som titeln Shadow of a Doubt. Yeah,
Är inte avspänd men naturligt var gammal. Det såg så ut för 10 år sedan. Mm. Idag. Nu ska vi vara lite svårt. Arbetet går mycket bra här i Studio 1. Du filmar din röda kjol som är så vacker idag och platåskorna har du fått på dig. Ja, du är hipp. Hipp? Ja. Vad säger du egentligen? Jag är någon gammal. Va? Jo, då, det går fint det här. Så bra. Du ska ta ut din här förstärkande. Så blir det kommer bli skitbra. Thank you.
Fan, vilken kryd. Sån där vi jagat i en vecka. Ja, visst. Den gammal hade fel. Den gammal? Ja, den är inte gjort där. Shit. Kanon.
Det snyggar slutet att ni med det. Ska ni ha oktav på? Ja, oktav. Testa oktav på det här. Ja. Touch that cigarette. Winchester Cathedral. I'm gonna get dressed for success. Men jag filmar inte, jag filmar dig. Ja. I'm gonna get dressed for success. Oj. Hur många hits som du då säger du? Berätta vad det står där så jag ser att The Look, Sleeping Singer, Dance Away, The Voice, Give You Up, Dangerous, Cry, Fade, Half a Woman, Half a Shadow. Excellent. I'm gonna get dressed for success. Det är ju helt otroligt. Detta är dynamit vi filmar just nu. Spela på det. Thank you.
Är du med, Ola? Jag tror jag är en Men jag ska stanna här då? Jag ska stanna här i... Jag ska stanna här i 12 dagar. Yippie! Ja. Här har vi Rogelma vid jobbordet där han mest tillbringar sin tid förstås. Han är en svyr. Vill ni se en kanalbreak? Visa det lätt. Ja, vi gick ju jävlar på. Himmelen lite. Så. Här är alltså uppehållsrummet. Ni ser där längre bort skymtar den fantastiska studion där tre arbetande ungar är. Ett briljant arbete för Rosettes andra LP. Och Gellner försöker så gott han kan och bli en nöjd biljardstjärna, men det går rätt dåligt. Tack ska ni ha. Detta var allt från London den 10 för fan. 10 juni 1988. Lyx! Titta vad bra det gick den vit! Gick inte så bra. Ja, det är din tur. Ja, här har vi då en historisk flygel. Som Life on Mars. David Bowie vanligtvis. Spelar han bland annat på denna då, Rick Wakeman. Your Song, Elton John. Vi spelar på denna flygeln. Tillfixarna för att Elton ville spela en bra på det som har gjort lite hårdare. Palmträdet har varit hemma hos Rågmor. Adam Mosley och Andy. Adam Mosley och Andy. Hi. Hello, this is BBC Two. Hi, how do you do? Band omslaget.
Hi, Mom. It's rolling. Yeah, and now hi, it's... Mom. This is Roxette. Yes, hello. Hello, buddy. This is... That means the way of life. Hello, Mom. Come on. I'd like to thank everyone for coming to my party today. Oops.
believe this most distressing and pitiful story. Och detta är alltså typ tre på natten i Trident Zoo i London. Hey. Och här har vi Andy. Andy Bly, famous. The great one. Söndagen den week 19 tror jag 19 juni och just nu ska Per gå in och göra ett som kollegg och imorgon kommer jag till Stockholm. Do you like it? Yes. Did you like it? Yeah. Did you like it? I think it is a hit. Hey. Hej, vad är det? Vill du se min nya synd? Vad fan? Ja. Vad är det? Oj, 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 oj. Vad är det som? Yippie! Jag transpirerar 2 liter här då. 2 liter. Det är inte look. Fanns på 60-talet när jag var barn. Vad har du hört? Har du bytt basljud? Ja, det är ju ett nytt köttigt basljud. Som jag kostar på mig. Jag hann inte med. Jag skulle stajna. I'm not
En gång till. Hecklo! Ja? Hecklo! Hecklo! Vi ska hinna med det, tror vi. Va? Ska vi hinna med det? Vi ska hinna med att göra en lång sång. Det ska ju vara gott. Ja, en kul track. Jesus Christ. Jag vet inte om man ska göra alla dessa förstyrstämmer. Två stämmer mitt mellan hela vägen. Så är det nöjd. Och sen går vi... Vi kollar det. That it would. Ja, nu måste vi förklara här. Det här är så en oskyldig sätt. Typ. Ja. Utan verserna. Kan vara. Den är en båt där det är. Den lät ju svintufft nu. Den lät ju bara ashäftigt. Vilket gäng. You know she's a little bit dangerous. She's something, she's extremely dangerous. She's got what it takes to make ends meet. The eyes of a lover that hit like me. You know she's a little bit dangerous. Jo. Vad gör ni? Vi ska göra en... historisk händelse faktiskt som värt ett omnämnande i platsen bland de främsta historiska händelserna
i modern tid. Roxette har gått in på andra plats på sommartoppen. Jo! Vilken jävla bil. What a car. You know she's a little bit dangerous. She's got what it takes to make ends meet. The eyes of a lover that hit like heat. You know she's a little bit dangerous. I know you best, but I don't know your name. Hold on tight. You know she's a little bit dangerous. She's got what it takes to make ends meet. The eyes of a lover that hit like heat. You know she's a little bit dangerous. A little bit dangerous. Hörde jag den 30 juli. Ja. Och hur tror ni det går? Det här är tvåan. Svårt att säga. Spänningen är oredigt. Grandios öppning på en låt, kan du tycka mig jävla? Självklart. Ja, publiken sjunger. Åh, publiken är ju... Fan, jag får lite stå här, så här ser ni. Ska du filma det? Makro. Koppla på makro. Är det så här filmen med Digetta på Botsfandru? When he's calling for you, there's nothing else you can do. I don't know where you're going, and I don't know why. Oh, let's do it hard. You know she's a little bit dangerous. You turn around so often, cry. You're hiding under a halo. Your mouth is alive. Om inte den här älskar så att om två säljer minst 170 000 så kommer... Nej. Före julen 1980. Före julen 1989 kommer Lennart Hagel och Majsa att dra... Va? Gunnar. Före julen 1988 ska vi göra. Nej. Före julen 1989 så kommer de bägge att raka sina huvud. Ja, har ni hört det? Ja, stämmer det? Ja. Stämmer det? Han är en bra lögnare. Ja, vad helvete. Vad har vi hört? Skitbra. Vänta, det är för här listen till jag har. Vänta till de här listen till jag har, Marie. Har du en förfarande? Vänta till de får höra listen till jag har. Listen till jag har bra låtslig musik. Ja, ja. Listen till jag har. Det är faktiskt svårt att välja singel här. Vad man hör.